6, 8, 9. Klockan av ord. Ibland händer det att ett litet lamm springer vilse och mamman rivs till döds av ett rovdjur. Ordet väger ingenting. Ändå är det mäktigare än allting annat på denna jord. Nu ligger svarta bokstäver som lamm på en vit äng. Och så reser de sig upp och går. De färdas med ljusets hastighet 30 000 mil i sekunden innan det träffar ditt öga, din själ och ditt hjärta. Ingen kan stänga in ordet. Ordet är världens främsta låsmed. Nu spolas en liten pojke i land med lite för stora skor. Och den turkiska militärpolisen böjer sig ner och lyfter upp pojken. Bär honom som det vore världens mest dyrbara kinesiska porslin och sätter den i finskåpet. Så mäktigt det är, så stort det är. När Adolf Hitler lät bränna böcker som var misshagliga för honom så brände han också författarna. Ingen kan stänga in detta ord. Nu kommer Dante, nu kommer Shakespeare. Nu kommer Selma Lagerlöf. Nu kommer August Strindberg och Astrid Lindgren. De kommer postumt. Ingen kan utplåna dem. Ordet sippar igenom de minsta springer i ett koncentrationsläger. Nu kommer Malala in här. Världens modigaste människa. Efter det att man har skjutit henne i ansiktet, talibanerna, så säger hon när hon får frågan, vad skulle du göra om du träffade de männen som sköt dig i ansiktet? Om de hade döttrar, önskar jag att de finge gå i skolan. Nu räknar den lilla flickan ner, hon heter Monique Louis. Nu räknar hon ner från 10 och så säger jag så här, detta ord träffar dig nu. Nu springer Kim Puck på en spång och hon brinner av napalm. Och de facklarna kan du ta i dina ögon som en liten, liten låga kan du ta dem och bära dem hit här. Ordet är mäktigare än allting annat på denna jord. Väger ingenting och likväl så flyttar det sig mäktigare än allting annat på jorden. Så stort och så mäktigt är det. Ingen kan utplåna ordet. Nu har jag sagt det här. Nu är jag Herren som vaktar detta ord. Och det gäller att lammen får vila. De uppstår från döden varje gång du läser dem. Då tänds en fackla i ditt öga. Kim Puck brinner av napalm. Nu spolas den lilla pojken i land. Det är du som ska lyfta honom. Tack för ordet.